Det är så dags för dagens dubbels första avdelning. En är struken, nummer 8, Noble Fairway. Och vi har en mycket tung favorit i form av Åke Sonstedt och nummer 7, Dream A Little Dream. Längst till vänster bakom startbilen hittar ni det ekipaget. Starten gott, nummer 2, Skårs Hanna öppnar kvick. Galopp däremot för nummer 4, Shoto. Ut i banan kommer nummer 8, Dream A Little Dream, som finns som trea just nu. Samtidigt som nummer 7, Hero Huckstable. Galopperar här runt den första svängen. Då har nummer 7, Dream A Little Dream, kommit fram som tvåa. Och nu kan man ju tänka sig att Åke Svanstedt avancerar. Och Emil Engvall som är i täten gör inga ansatser att försöka försvara ledningen. Utan 7, Dream A Little Dream leder när vi kommer ur den första kurvan. Utan att det kändes som att Åke Svanstedt behövde anstränga hästen sådär över hövan. Nej, han litade väl ganska mycket på att han skulle kunna bli släppt efter en bit. Och det gjorde han rätt i. Det här är en häst som han låter väldigt nöjd med. Har ju bara gjort 2 starter på svensk mark och vunnit båda dessa. Man passerade 500 meter på relativt måttliga, en 17,0. Fyraårsmärren 7 Dream A Little Dream leder med 2 Skårs Hanna i ryggen. En pigg 9 Garson LL först i andra spår, följs av nummer 10 Yngve Rivned. Därefter i andra spår också nummer 5 Alfons Loss, som följs av nummer 6 Vip Cape. Vi har invändigt också nummer 11 Diggar Day. Längre ner invändigt finns nummer 12 Il Poggio, avslutar i andra spår efter en inledande galopp då nummer 3 Hero Huckstable. 7 Dream A Little Dream i ledningen. Vi kommer till första varvet på en 17,7. Och det är nästan verkligen av spelarnas förtroende. Står det 1,20 just nu, så att alla förväntar ju sig att det ska bli tredje raka för den här fina hästen. Ja, det är ungefär ett liknande favoritskap som Adams Hall hade tidigare i en för honom väldigt passande uppgift. Så att det är som du säger, man ställer väldigt höga förväntningar på henne. Och det finns ju ingenting hittills som gör att de förväntningarna ska vara lägre när man har 800 meter kvar till mål. Ut på den sista långsidan då, V65-5. Avdelning. Vem ska möjligtvis kunna bjuda favoriten strid? Nu gör i alla fall Björn Goop ett försök med nummer 6, Vip Cape, som Kari Lederkorpi tränar. Och där har ju formen visat sig vara väldigt fin under kvällen. Då får han svar också av nummer 10, Yngve Rivner, som också är en häst som har visat form här på sistone. Så att här kommer några hästar som kanske kan utmana ledaren. Ja, man skulle kunna tro att Björn var nöjd med att få ut en rygg där, men jag vet inte om han var det ändå. Han hade precis fått snurr på Vip Cape, så man kan agera lite trögt sådär, så att han hade kanske velat elda på hela vägen hem därifrån, och nu fick han ta upp och ta om lite grann. I rygg på ledaren finns nummer 2 Skårs Hanna, men nu börjar Åke Svanstedt öka farten fram i täten med nummer 7 Dream A Little Dream, och då är frågan om det verkligen är någon som kan hänga med. 2 Skårs Hanna gör ett försök. 7 ja. Dream A Little Dream leder, Vip Cape kommer ut i banan, men den här gången kan vi väl räkna in Åke Svanstedt. Jag vågar inte säga att hon är klar, men mycket talar för det i alla fall. Hon har en helt annan spänst och fart under hovarna än vad Woody Hornline hade tidigare här ikväll. 7 Dream A Little Dream, favoriten, infriar alla drömlika förväntningar i dagens dubbels första avdelning. Tredje raka segern blev det för 7 Dream A Little Dream, som övertygande och vinner före nummer 11 Diggar Day och nummer 6 Vip Cape. Favoritoddset 1,25, kilometertiden 16,6, och värdet inför den sista avdelningen 237 kronor.